Förra gången avslutade vi i Daniel 11:22, där vi läser om Tiberius regeringstid och Jesus korsfästelse. Från vers 23 och fram till 31 förutsägs enligt min förståelse hur Rom blev kristet, åtminstone till namnet. Det hela börjar med en introduktion i vers 23. Från den stund han ingått förbund med honom kommer han att handla svekfullt. Han ska dra ut och få övermakten med endast lite folk. Här förutsägs hur Rom vid en viss tidpunkt kommer att börja handla svekfullt och ta över makten med ett litet folk. I Daniel 7 och 8 kallas detta lilla folk för ett litet horn. Tidpunkten är från den tid då ett förbund ingås med Rom. När är det då det? Vi måste först veta vad förbundet är. I versen innan så står det om förbundets första som vi har identifierat som Jesus. Och förbundet är det nya förbundet som Jesus instiftade genom sin död på korset. Rom skulle alltså ansluta sig till förbundet, eller rättare sagt bli kristet. Men direkt från den stund när det blev kristet så skulle det handla svekfullt. Daniel 11, vers 23-45 är egentligen inget annat än en utvecklad kommentar på Daniel 8, 25. I Daniel 8, 25 så syftade det lilla hornet på Rom i sin påvliga fas. Vers 23-31 är berättelsen om hur det påvliga Rom fick politisk makt trots att de var ett litet folk. Den första kristna kejsaren i Rom var Konstantin. Genom sitt edikt i Milan 313 så stoppade han förföljelsen av kristna och gav dem tillbaka sitt konfiskerade gods. Konstantins far var regent över den norra delen av Västrom enligt Diocletianus uppdelning av riket i fyra delar med varsin kejsare, den så kallade tetrarkin. Och när hans far dog så blev Konstantin inblandad i ett inbördeskrig mellan de fyra regionernas regenter. Han marscherade söderut för att inta Rom, men på vägen sägs det att han fick en syn där han såg ett kristet tecken i himlen och hörde en röst som sa: "I detta tecken ska du segra." Konstantin bestämde sig då för att bli kristen och hela hans armé fick rita det kristna monogrammet på sina sköldar. Den södra delen av Västrom, inklusive huvudstaden, regerades då av en viss Maxentius. Han var en mycket opopulär kejsare. När han inte lyckades försäkra brödtillgångarna till Rom från Nordafrika så blev det upplopp i staden. Detta gjorde att Maxentius beslöt sig för att lämna sin nästintill otagbara ställning i Rom och möta Konstantin utanför staden vid den så kallade Milviska bron. Maxentius hade ett stort numerärt överläge. Han hade dessutom gillrat en fälla för Konstantin på bron. Slagets utgång förutsägs i profetian. Han ska uppbåda sin kraft och sitt mod mot kungen i sydlandet och komma med en stor här. Men kungen i sydlandet ska också rusta sig till strid med en mycket stor och mäktig här. Han ska dock inte kunna hålla stånd på grund av de stämplingar som görs mot honom. De som äter hans bröd ska störta honom. Hans här ska svepas bort och många ska bli slagna och falla. Maxentius skulle förlora, och så blev det också. Maxentius förde stora delar av sin här över floden för att locka över Konstantin. Men Konstantins kavalleri skapade panik i Maxentius led. När de försökte retirera över bron så brast den sönder. Stora delar av Maxentius armé blev fångade på andra sidan och trycktes ner i vattnet av Konstantins armé. De drunknade och sveptes bort med floden. Helt enligt profetian. Bland dem var Maxentius själv. Av tetrarkin bestod nu endast två kungar. Konstantin och Licinius. De allierade sig med varandra. Och Licinius gifte sig med Konstantins syster. Men de litar inte på varandra. Bibeln säger: "Båda kungarna kommer att ha ont i sinnet. De sitter tillsammans vid samma bord och talar lögn. Men det ska inte ha någon framgång. Eftersom slutet ännu dröjer till den bestämda tiden." Snart utbröt krig mellan dem igen och Konstantin besegrade Licinius. Konstantin fick så hela riket och gjorde kristendomen till statsreligion.
Hela romarrikets rikedom och prestige stod nu till kyrkans förfogande. Många kristna jublade. Kristendomen hade segrat över hedendomen. Men en värre fara stundade. Bibeln säger, han ska vända tillbaka till sitt land med mycket gods, men hans hjärta kommer att vara emot det heliga förbundet. Sann kristendom handlar om hjärtats omvändelse. En yttre bekännelse utan hjärtats omvändelse är meningslös. Konstantins omvändelse var inte genuin. Utåt sett så hade han accepterat kristendomen, men i praktiken så fortsatte han och Roms befolkning att leva som hedningar. Förutom att man bytte namn på avgudar i templen till kristna helgons namn. Den hedniska söndagen blev obligatorisk helgdag på bekostnad av sabbaten. Konstantin ville göra det lätt för hedningarna att konvertera. Symboler, läror, ritualer och högtider lånades från hedendomen och blev, så att säga, döpta in i kyrkan. Så hedendomen besegrades inte, den bytte bara skepnad. Snart återupptogs förföljelserna, fast i Guds namn. Mot slutet av sitt liv så planerade Konstantin att bli döpt i Jordan. Han passade på att inleda ett korståg mot ärkefienden Persien, sydost om Rom. Bibeln säger, på bestämd tid ska han sedan på nytt dra ut mot sydlandet, eller rättare sagt söderut. Men denna senare gång ska det inte gå som den förra. Konstantin blev sjuk och fick blåsa av kampanjen. Han dog kort därefter, efter att ha blivit döpt på sin dödsbädd. Konstantins omvändelse förändrade västvärldens historia för alltid. Det gjorde kristendomen känd och accepterad. Men den politiserade även religionen. Föreningen mellan kyrka och stat korrumperade religionen och gjorde att ledare använde den för politiska ändamål. Jesus sa, mitt rike är inte av den här världen. Hade mitt rike varit av den här världen skulle mina tjänare ha kämpat. Jesus tvingade aldrig någon att erkänna honom. Han presenterade argumenten och han vädjade till människor. Men han lämnade det med deras fria vilja att ta emot eller förkasta hans budskap. De grupper som motsatte sig föreningen mellan kyrka och stat och ville behålla den rena läran fick separera med Rom och fly ut i vildmarken. Och detta kommer vi att prata mer om i nästa video.